Och har vi herr Adoktusson? Jag läste tidigare idag om några av dödsoffren för terrorattacken i Kairo. Om den lilla flickan Maji, om Aida, en äldre kvinna och farmor. Om Nabil som just hade blivit pappa till en efterlängtad son. Här i parlamentet har vi idag röstat om en rapport om mänskliga rättigheter och demokrati. Bland annat röstade vi om en text som tydliggör att kristna är den mest förföljda religiösa gruppen i världen. Paragrafen fick stöd av en majoritet, men alltför många valde att inte ställa sig bakom detta faktum. Från mitt hemland Sverige handlar det om kollegor i Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Centern. Herr talman, att inte erkänna omfattningen av den förföljelse som idag sker mot kristna är att ta på sig ett stort ansvar. Det är att relativisera ondska och brott mot mänskligheten. Det är att svika Maji, Aida och Nabil, offren för den globala förföljelse och det folkmord som pågår i detta nu. Tack för det. Då har vi catch-the-eye-förfarandet. Jag har 5 stycken som har bett om ordet och jag kommer att låta alla 5 få tala. Du Petri, varsågod. 1 minut. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, gospodine povjerenje.